Det här är killarna i rockbandet No Pattern från Jönköping. Ja, de är bara två stycken och just nu så söker de en basist, en sångare och en till gitarrist. Så de får låna in lite olika musiker när de ska spela live. Trots det så har de lyckats få ihop ett gäng låtar och tävlar nu i Rockbron 2009 för att vinna. Vi vill ha publicitet, visa upp oss, ska försöka spela in en skiva. Vi vill ha lite hjälp med att hitta bandmedlemmar bland annat och ja, få ett namn i Jönköping. I förra årets Rockbro-tävling så kom No Pattern 2, men både bandsammansättningen och musikstilen har ändrats sedan dess. Nu spelar de tyngre och mer melodiös musik, men det är fortfarande väldigt varierande och det är därifrån bandnamnet kommer. Det är ingen mönster i låtarna, från låt till låt kan vara. Vi kör det vi tycker är bra helt enkelt. Vi har inte att det, alla låtar låter likadant, utan det är väldigt olika. Det kan vara kort och snabb, tung, mjuk. Alltså ändå så ligger det ju själva något i vårt sound som ligger med hela tiden i alla låtar. Passa till att rösta bara. Lyssna på låten. Ta in känslorna. Gå på känslan. Mm. Yeah, I was to say you.